kan ta och sätta dig där på stolen där. Jaha. Det är alltså du som är Lars. Nej. Lars Ove Magnusson. Nej, det är inte jag. Det står här på pappret i alla fall att det är du. Ja, ja, men då kanske det är fel papper. Ja, det är det. Ja, du kan ju inte gärna vara född 1914, eller? Nej. Nej. Åsa Gunnarsson. Ja, så jag hör jag det. Ni det, jag hör jag. Ni skulle komma idag. Ja. Och ni vill? Ja, jag skulle vilja ha ett jobb. Jobb, säger du, ja. Jaha. Ja, ett jobb. Ja, jag hörde du sa det. Har du läst Platsjournalen? Ja, men det gick ganska fort. Tycker du det? Ja, det fanns inget jobb för mig där. Och du är alldeles säker på att det är ett jobb du vill ha? Ja, men det var ju liksom därför som jag kom hit. Ja, de brukar göra det. Ja, men det heter väl arbetsförmedling? Ja, där har ni en poäng, va? Vad har ni för önskemål? Ja, jag kan tänka mig i stort sett vad som helst. Vad som helst, säger du, ja. Ska du ha en röka? Nej, tack. Ja, det är bra. Det är bra att du inte röker. Det är helvete att sluta röka. Ögonen rinner, händerna skakar, ont i huvudet, man svettas. Frostbrytningar, man kräks på morgonen och armarna domnar! Ja, hur länge har ni hållit uppe? Det här slutar imorgon. Utbildning, min vän, det är viktigt. Har ni det? Ja, visst. Jag har 4 år teknisk linje. Och efter det så gick jag på Chalmers. Och sen åkte jag till USA och där jobbade jag på IBMs utvecklingsavdelning och framställde faktiskt ett helt nytt program för diagnostik av hjärt- och kärlsjukdomar. Leeds Arsenal. Förlåt? Leeds Arsenal, blir den 1 eller blir den 2? Men herregud, jag vet väl ingenting om fotboll? Nej, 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 inte jag heller, det är därför jag frågar ju. Jaha. Ska jag fortsätta? Ja. I det röra. Jo, som sagt, sen åkte jag alltså till Singapore, där jag var några år, och sen så kom jag tillbaka till Sverige igen och jobbade på Televerkets utvecklingsavdelning, där jag framställde en helt ny dator själv. Datorer, säger ni, är det någonting ni är intresserade av? Ja, visst, det är faktiskt mitt allra största intresse. Det har jag hållit på med ända sedan jag var liten. Jag ser nu här att klockan är mycket och kafferasten stundar, men som sagt, Lars, eller jag menar med Eva, ni är alltid... Välkommen hit, det finns alltid en dörr som står öppen för er. Det är bara till att titta in när ni har vägarna förbi. Vi finns ju till för att hjälpa till om man så säger. Ja. Varsågod, vägen har du. Ja, då. Ja, tack då. Kurs! Ni ska gå en kurs! Det gör alla människor, det är bra. Vadå för kurs? Ja, det spelar väl ingen roll, en vanlig jävla kurs har nu. Jaha, får jag jobb på det sen då? Nej, för djävulen, jag sa det var en kurs. Ja. Och efter den kursen så går du en påbyggnadskurs. Och efter påbyggnadskursen så går du en specialkurs. Och efter specialkursen, då är du kursledare. Ja! Oj, nu är klockan jättemycket. Och dessutom så bjuder Börje på tårta idag. Och inte en dag för tidigt faktiskt. Undrar vad det blir för tårta. Om det blir en svartsvalltårta, eller om det blir en prinsesstårta, eller en sån där med röd fruktgelé. Ja. Ja. Ja, tack då. Men ni tror att det finns en chans? Chans? Vadå chans? Ja, till ett jobb. Jobb? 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 Ja, här finns det jobb. Ja, ska jag komma tillbaka nästa vecka? Vill ni det? Ja, men herregud, människa, jag vill ju ha ett jobb! Ja, ta mitt! Ta mitt och gör mig arbetslös så kan jag komma hit här och söka jobb hos er så får ni se hur jävla lätt det är! Ja, men... Nej... Ja, men förlåt, jag menade... Jag har faktiskt haft en fruktansvärt jobb i veckan! Ja, det är kanske bäst att jag går. Hej då. Hej. Oh, jag älskar det här jobbet. Tänk så skönt att kunna hjälpa till. Börja för djävulen, jag vill inte äta på hela tårtan. Ja?
here, nothing can harm you. My words will warm and calm you. Let me be your freedom. Let daylight dry your tears. I'm here with you, beside you, to guard you and to guide you. Ja, det är ju min publik. Ja, ni känner väl igen mig, va? Det är jag som är Inge. Vidare i programmet alltså. Ja, men det jag menar. Jag hade en hit en gång. Jag har haft många hittar runt om i världen. Men den allra största hiten jag hade, det var väl... Vi börjar vid Rysbergets toppträd. Den har ni säkert hört, ja. Fast nu har jag gjort en ny. Som heter Karlskrona-promenaden. Så här. Jag ska testa. Kan ni sjunga förresten? Klarar ni att sjunga? Får jag höra? Sjung. Tra. Får jag höra det en gång riktigt? Tra. Ja, nästan. En gång till. Tra. Ja, det är bra. Då tar vi en refräng som går så här. Tra-da-di-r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 a-di-
Nej, ni klarar säkert den sen när jag kommer dit. Jag har text till mig här också förresten, det är viktigt bland oss trubbaduror. Ja, Karlskrona-promenaden alltså, den går så här. Alltid bra med förspel. Det var en söndag morgon och klockan var väl 6. Jag gick mig ut att ta en promenad i våran stad. Jag började på Östra Köpmangatan 26. Sen gick jag Norra Smedjegatan upp på promenad. Sen svängde jag till vänster och var jag väl då? Jag ställer denna fråga till er som nu hör på. Jo, jag var förstås på Fortifikationsgatan. Och så kommer refrängen här nu. Sen gick jag upp för Drottninggatan. Klockan var väl då? Jo, hon var väl cirka 6:22. Ja, det var nog. Sen kom jag ner till Kungsbron. Och vad fick jag se? Ja, det var inte något särskilt, så jag vandrade vidare. Jag gjorde vänster, höger, om och framåt, mark och halt. Och när jag tittade upp så såg jag Rosenboms gestalt. Jo, jag var förstås vid Amiralitetskyrkan. Ja. Och så refrängen. Ja, vad bra ni är. Ja. Sen gick jag ner för Vallgatan, passera några trän. Och sen så kom en bil, fast sedan körde den igen. Efter Kopmans backe kom jag fram till, jo vadå, vad var det jag kom fram till, cirka 6:52. I vilket fall så vände jag på klacken och med språng jag rusade tillbaka hem och diktade denna sång. En hyllning till Karlskronas underbara stad. Jag tar det fängt en gång. Taradji! Sonder Hofs,
hans larvar jämt som det havs. Oh, hjälp mig snälla, någon hjälp, man får ju karupp. Om middagen jag åt ikväll är på väg att komma upp. Sån tjafs, han tjatar jäm. Sånt havs, sånt havs, han är så larvar jämt. Sånt havs. Och kväll, god vänner, här har ni mig! Er egen lilla favorit! Det är jag som är Erland Johansson. Visst, ni känner väl igen mig? Det vore väl fan annars, tycker jag. Jajamän, så jag tänkte så här medan jag ändå har samlat det här, god vänner, att jag skulle hålla ett litet kulturföredrag före på en trekvart ungefär. Ja, hur ser du så ansträngd ut? Det är roligt med kultur, gubbe lille. Man kan väl säga så här, att jag har gjort väldigt mycket för kulturen i Blekinge. Det var till exempel jag som lade ner Blekinge-teatern. Det är många som har tackat mig för det. Tack, Erland, sa de. Man får ställa upp för länet, sa jag. Och så har jag gjort min son, Peter Johansson, till chef för Blekinge bildningsförbund. Man vill ju gärna att kulturpengarna ska stanna inom familjen, om man så säger. Otroligt bildad Peter, förresten. Otroligt bildad pojke. Redan vid 14 års ålder så kunde han hela alfabetet utantill. Just. Vadå, jag fick veta att jag hade sig i svenska. Vad fan. Alfabetet, god vänner, det har man glädje av hela livet. Det är ingenting man skojar bort. Det ska man kunna på sina fem fingrar. A, B, C. A, B, C. Vad är de andra kumulurerna? Man kan väl säga så här att matkulturen, det är den viktigaste kulturen. Och desto större kropp man har, desto mer kultur behöver man. Så enkelt är det bara. Ge folket bröd och skådespel, var det en känd författare som skrev. Jag tror det var han, Edvard Grieg tror jag det var. Jag har förenklat det där lite. Ge folket bröd. Vinerbröd till exempel. Det är jättegott. På tal om skådespel, god vänner, jag har själv hållit på med sådana apkonster när jag gick i skolan. Det är många som tror att jag inte har gjort det. Gått i skolan alltså. Det ska jag tala om för er, det har visst gjort. Vi spelade en pjäs utav den kände dramatiken Edvard Grieg, tror jag han hette. Eller om det var Picasso eller Edvard Grieg, vilket fall som helst, så hette pjäsen Din stund på jorden. Det var jag som spelade jorden. En tung roll. Har vi några partivänner här ikväll? Ja. Ja. Tror det var i alla fall att ens egen son Mats Johansson skulle komma och lyssna på pappa. Det gjorde han inte. Är det du, Mats? Är det du, Mats, så kan du väl vinka till pappa. Det är ju Mats, ju. Kan du inte ställa dig? Mats är här! Vad fin han är, titta på han. Han gick där, pappa upp i dagen. Det är många som tror vi är bröder. Det är fint, Matt, Anna, att du kommer och lyssnar på pappa. Ska du, ja, det är bara med hjärtat. Det är så här, god vänner, jag ska ta och erkänna en liten sak medan jag ändå har församlade här. Jag har inte så mycket för det här med finkultur och sådana saker. Littra, bokar och sånt. Böcker menar jag. Fast en gång så köpte jag faktiskt en bok. Jag tror det var 1967 tror jag det var. Köp en god bok, Erland, sa de till mig. Och jag och min dumme jävel lät mig luras. Var ju inte ett dugg gott.
tågade väl i med titelbladet där, sen gav jag upp. Herregud. Så finns det folk som slukar böcker. Hur fan bär de sig åt? Ja. Inte undra på att det blir dyrt att driva bibliotek. På tal om att sluka saker och ting. Jag har lärt mig att idissla. Det vill säga att jag tog om allting två gånger. Det vill säga att jag tog om allting två gånger. Så det är så. Så det är så. Sluta nu, sluta nu. Nej. På tal om ingenting, god vänner. Det finns de som säger att jag bara pratar massa skit. Det var till och med en jävel som sa att munnen hade bytt plats med analöppningen på mig. Ha? Precis som jag inte skulle veta vad jag har min röv. Ha? Vad tror ni det här är då? Någon slags tarmlod eller? Nej. Det är förresten idisslandet som har gjort att jag har så stora kraftiga käkmuskler. Studera dessa käkmuskler, god vänner. För det är nämligen med dem som jag fortfarande biter mig fast vid min landstingsstol. Fast många hävdar att det är lem i röven. Det ska jag tala om för dem, att det är helt fel. För där har jag nämligen mina partikamrater som slickar allt vad de orkar. Tack så mycket. Hej då Sven, vi ses igen, jag måste gå nu. Är det dags att dra till skärgårdens Honolulu? Vilket där ifrån svålen till åren? För det svänger som besatt på sin oren. Som snoren, därför har man det så väldigt ball på snoren. Ja, det kom kakor, spricker, fläsk och helt strängt ejder. För ikväll så är det fest, våga lejder. Det var sant, det släppte i lös, ingen tror det. När de säger att de har det ball på snoren. Krösus. Men Karl, han ser lite orolig ut, tycker jag. Ja, det har varit en stirrig dag på börsen. Han kanske har fått en bäs.
En bärs? Tänk att jag trodde att ni på Östermalm sa öl. Inte bärs, jag sa bärs. Det betyder nedgång på börsen. Karl, hur ska vi göra för att lugna ner honom? Jag kan väl inte fortfarande vara hungrig. Vad äter han? Ja, igår åt han Volvo Uddevalla. Och i förrgår så åt han sydfilé. Och dessförinnan så hade han svalt både nyckeln och skrinet av Björn Borgs underwear. Fasen vet om han inte vill ha Börje Salmings kalsonger också. Nej men lilla Krösus, vad vilken konstig smak du har. Aj! Aj, han bet mig! Han är väl fortfarande hungrig? Släng till honom några löntagarfonder. Ja. Aj, nu bet han mig igen! Ja, men ta bort handen! Se så, lilla Krösus, vi ska snart släppa ut dig. Karl! Ska vi verkligen släppa ut honom? Ja, men det är väl självklart. Kan vi verkligen lita på honom? Vi har full kontroll på honom. Titta här bara. Ah, se, se Krösus. Oj då. Jaha, ja. Och vad gör vi nu då? Ja, du får ta hand om honom. Varför det? För att du är statsminister, Karl. Jaha, men du har ju djurkand. Ja, ja. Krösus. Krösus, kom här nu, ska du se. Kom till tant Vibble, ska du se världens sötaste, snällaste lilla tant. Kom, kom här nu, Krösus. Så ja, titta, Karl, det här går jättebra. Han tycker om mig, ska du se, va? Det här går jättebra. Han gillar dig. Jävla schimpans, jävel! Fram med kopplet, Karl! Nej, Karl! Det är inte jag som ska ha kopplet! Nej! Nej men herregud, gör något, Karl! Äsch, marknadskrafterna måste få råda själva! Gör något, sa jag nu! Hallå där, gamle man, ligga för att skräpa! Vi måste väl alla dra vårt strå till stacken? Det får svida i skinnet! Det måste bli sämre innan det kan bli bättre! Här har ni en Europakarta! Plus en cigarr! Lycka till i livet, gamle man! Där har ni den andra vägen! Hej! Oj, en åpa! Och smaka! Gör någonting, Karl, då! Hallå där, min unga dam! Kan ni sluta skrika? Hallå där, min unga dam! Sluta skrika! Sluta! Vi måste väl alla dra vår strå till stacken? Det får svida i skinnet. Det måste bli sämre innan det kan bli bättre. Här har ni en Europakarta. Plus en cigarr. Lycka till! Där har ni den enda vägen. Oh, herregud! Har något folk? Håll i plånböckerna, är ni snälla. Håll i plånböckerna. Karl, Guds skull, ge marknaden tydliga signaler. Hallå, hallå! Vänta, vänta! Kom hit! Någon jävla aning får det väl vara i en ekonomi? Nej! Ja, du får springa efter honom! Ja, varför det? Därför att du har en fil mag! Ja, visst fan. Kom. Mina damer och herrar, det finns absolut ingen anledning till oro. Han äter bara små barn, det lilla aset. Vad är det? Kom hit! Förbannade jävla apjävel, jag ska stoppa in i ugnen! Nej! Och kom hit! Kom! Nej! Nej! Vad är du? Där är det! Uscharna mig! Karl! Han har orenat på golvet, Karl! Oj, vilken kabel! Shit! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Han vill att du ska äta den! Nej! Oro, det vill han! Det vill han! Vi måste väl alla dra vår strå till stacken. Det får svida i skinnet. Ja, det var en besk medicin. Men bra för Sverige. Han
gjorde det!